Anders hyllar brorsan Claes Eriksson med klassiken Gött att leva i, vilket liv, det som händer sen lämnar inte ett öga torrt. Humorlegenden Claes Eriksson hyllades stort av både vänner och familj i söndagens avsnitt av Vilket liv. När brodern Anders avslutningsvis tar ton till Gött att leva, för att hylla Claes blir det minst sagt känslosamt. Sedan 1980-talet har skådespelaren och manusförfattaren Claes Eriksson underhållit svenska folket med serier, liveshower, filmer och musik. Inte minst har han gjort avtryck som en av medlemmarna i Galenskaparna och Aftershave. Under söndagen var det dags för humorkungen att hyllas i programmet Vilket liv. Det blev ett program som heter Duga. Claes Eriksson om barndomen. I programmet förklarar Claes att intresset för filmskapandet började redan som liten grabb när han och brorsan Anders Eriksson spelade in kortfilmer med ungarna på byn. Intresset växte och snart började Claes rekrytera vänner från skolan, vilket i sin tur ledde till den klassiska humorgruppen som är på plats under kvällens avsnitt och hyllar honom med gamla klassiker. Gruppen består av bröderna Claes och Anders Eriksson samt Jan Rippe, Kerstin Granlund, Knut Angred och Per Fritzell. Peter Rangmar var en del av gruppen fram till sin död, 1997. Hyllades av barnbarnen. Under programmets gång är även sambon Ann Otto och hans två döttrar Karin och Stina där för att hylla honom. Men när barnbarnen Holger, Arvid och Bruno dyker upp och visar att de ärvt showgenerna blir Claes riktigt överraskad. Men det är när programledaren René Nyberg välkomnar Claes Erikssons bror in på scenen som det blir riktigt känslosamt. I programmet syns en smått förvirrad Claes Eriksson bli placerad på en pall på scenen varpå hans kära bror kliver in och sätter sig bredvid. Här sitter vi, jag och min bror, började stämningsfullt. Claes skiner upp i ett stort leende och blir nog lite tårögd över den fina hyllningen. Men om han tror att brorsans sångnummer är allt, så tror han fel. Snart kliver hela familjen in på scenen och sjunger, det ska vara gött att leva, annars kan det kvitta, tillsammans och inte ett öga är torrt. Starka reaktioner efter hyllningen till Claes Eriksson. I TV4s kommentarsfält är det många som blev berörda av programmet. Fantastiskt bra program och en fantastisk underhållare tillsammans med Galenskaparna, skriver en person. Vilken underhållning en söndagskväll, bästa på länge, skriver en annan. Han är verkligen värd att fira så mycket bra saker han har gjort, Claes är bara bäst. Och programmet var toppen, skriver en tredje. Fantastiskt program, fantastisk människa eller människor. Tack för kvällen, skriver en fjärde. Bästa hittills, skriver en femte.